Det här är Tea party. Välkommen till Tea party, programmet för oss som älskar att snacka om, titta på och framförallt spela golf. Och ja, man kan väl sätta rubriken idag till att Ludde, han fortsätter trumma på. Och så är det majordags från damerna med sex svenskor i startfältet. Mycket spännande och en fantastisk gäst just för detta ändamål. Tobias Bergman, välkommen hit. Tack så mycket Johan. Tobias, hur presenterar vi dig idag? Du har ju ett gediget golf-CV minst sagt. Ja men det så mycket kring golf i mitt liv, det får man väl säga. Jag är ju lite allätare men jag jobbar ju professionellt som marknadschef på Dormy och så kommenterar jag en del damgolf på Viaplay. Precis. Och Karin Kock och du brukar ju hålla liv i ibland ganska svaga sändningar. Det gör ni ju helt fantastiskt tycker jag. Och väldigt pålästa och sen så Alltså är det ju en del fontäner och sådär. Men jag tycker ni gör det bra. Ja, men det gäller att fylla på lite grann. Och ha, ha en del att snacka om när de där, där fontänerna Emellanåt så, så lyckas jänkarna i alla fall pressa in lite internationella slag från något utvalt hål. Ja. Eh, så man inte riktigt vet vad det är eller vad det gäller. Men det är i alla fall någonting att vila blicken på och kommentera. Så ja, det är när det, det de reklam där också. Precis. Det är ju händerna på vad de gör. Och det här är ju sån pedagogik man alltid måste... Så, så är det. Med Jus brukar det vara en nivå till. Ja. Eh, och vissa av de major som, som vi kommenterar är ju helt reklamfria. Och då är det ju, gör ju livet lite enklare. Ja. Och eh, många känner ju väl också igen dig. Svensk golf var det ju väldigt många år som chefredaktör. Vad pratade vi? Var det 17 eller? Nej, 10 år som chefredaktör. Tio, tio år. Men, men jag var, var 15 år på, på tidningen totalt sett. <laughs> Okej. Okay. Men och, och eh, vi pratade just om för att vi sitter i ett rum som har namn efter en känd bana. Men, eh, du har ju sett mycket golf runt om i världen. Vad är det du drömmer om lite extra nu här, inför ett golfår? Nej men det, det går liksom inte att ducka för att jag är ju en, en linksman. <laughs> så den här grabbresan i slutet av september som alltid blir liksom en effektiv slutpunkt på, på golfåret. Den har man liksom att blicka fram emot och, och planera för och, och preparera för och sådär. Inte minst förbereda sig fysiskt. För det ska ju spelas 36 om dagen. Och, oh, ja. och lunchpaus på 25 minuter. För det är lite, börjar bli lite mörkt i Skottland Och sån grejer. Så... Ja, men det, det är inte Men det går till Skottland bra. då oftast? Ja, Skottland, Irland, Wales, England. Det ja. alternerar lite grann. Det är lite kul det där. För att jag har kommit i kontakt med... Via någon som sitter och tittar på mina svenska videos som barnbesök. Och en mycket trevlig man som heter Steve. Medlem på St. Andrews visade sig. Så jag har sagt, jag kommer komma. <laughs> men, men de har ju faktiskt börjat spela i Sverige. Förra sommaren i Skåne, ska till Göteborgstrakten den här sommaren. Så jag är lite reseledare. Men, men de tycker att det blir blivit så dyrt på Irland just. Är det någonting som har påverkat nu när ni kollar liksom lite hur ni ska åka? Nej, lustigt, det här är ju en händelse som, som ser ut som en tanke. Att du tar upp det och så kan det också vara medveten om att jag riskerar nu att låta som att jag absolut inte har något liv överhuvudtaget. Men jag satt faktiskt igår kväll, för jag, jag vet också att det har, har blivit dyrt. Så jag satt och gjorde bara på kul, en sammanställning av ja. Greenfie-priserna på de 25 bästa banorna på Brittiska öarna. Ja. Eh, bara för att se vad, vad, vad vi har hamnat. Och det är, det är nästan plågsamt att och, och konstatera hur de amerikanska turisterna framförallt då, har drivit upp ja, i nivåerna Alltså genomsnittet på, på en, en bra bana, på, eller en av de bästa banorna på, på brittiska öarna idag. Ja, men det är 4 500 på, på för 18 hål. På de allra, allra bästa. Så det gäller inte att samla på toppbanor helt enkelt, om man ska ha plånboken med sig. Nej, du får väl försöka spränga in en om budgeten medger det. <laughs> Sen så får du nog leta lite djupare utbudet. Men men vi ska ju prata torgolf, ja, ja, det men vi ska, kan vicka ut oss lite. Ja, det tycker äh, jag. <laughs> äh, men nivån på... Tidigare kunde man ju alltid fynda lite på de här kvalbanorna och de här lite mer dolda pärlorna som man kallar det. Men faktum är att de har liksom ryckts med. För de amerikanska turisterna, om vi ska generalisera, ja. så är det främst amerikanska turister som åker dit och, och kör sina race på två veckor. Då måste de ju alltid fylla ut med lite banor i liksom nivån under. för ja. Det går inte bara att spela de absolut bästa, för det är logistiskt och liknande. Eh, och det har fått med sig då att de banorna på en nivå under, de kan inte sälja sig för billigt. Nej, just det. För då tror amerikanska turister att det här är inget att lira. Mm. Eh, så de under 100 pund eller 100 euro, det är fullständigt otänkbart. Oh. Eh, så du måste, de måste de har också skruvat upp nivåerna. och där är jag pratat med, med, med en del klubbchefer om på de här brittiska öarna som faktiskt också bekräftar att det är precis så. Ja men det är väl den här, det är referenspunkten, det är det där och, och då så, ja det är ju naturlig prisutveckling så, men lite tråkigt som sagt. Men eh, det gör ju också att vi får ju mycket golf i Sverige för pengarna när vi tycker att oj är det över tusen kronor för det kan vi inte betala. Men det är ju Sportstiver om man tittar internationellt. Det är billigt med golf i Sverige. Verkligen, verkligen. Vad gjorde du själv torsdag kväll? <laughs> <laughs> Nej, jag inte någonting sånt faktiskt. Jag var på fotbollsträning. Du vet ju det här som själv är eh, idrottsförälder. Men det, det är nerlagt nu va? Alltså ja. de har blivit för gamla. <laughs> Nej då, jag hankar mig kvar. Jo, men det var väl... <laughs> det, du, du, du lade som ja. en sån fantastisk ja, ja. bild summerade liksom en... En idrottsförälderresa ja. med innebandylaget. Alltså. Och den tog ju rakt i hjärtat ja. på mig. Det var mer det jag ville säga. Ja, ja. Ja, men det är bra. <laughs> ja. bra. Vi äh, tar oss till äh, damernas första major för året. Äh, heter det det? Chevron Championship bara. Chevron Championship på Woodlands i Houston, Texas. Det är äh, tredje gången, va? Vi är där nu, va? 2022. Andra. 2022, 2023. Cup show. Lilja på... Uh, de hade en annan bana då ja. ja de vann på... Uh, vad hette den? Uh, ja. Ja, det det, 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 Mission annan. Hills. Mission Hills. Mission Hills. Ja, i ja, Palm Okej, ja, okej. Okay, okay. Jag fick för mig att det här var tredje gången. Men uh, Chevron i varje fall. Lilja Wu vann ju förra året. Uh, vad, vad kan man säga om den här banan egentligen? Ombyggd inför i år. Mm. Uh, och bland annat så har de ju gjort om alla griner. Uh, Och det är väl det som mycket av snacket har varit efter första ronden. Att de är stenhårda mm. och väldigt, väldigt svårt att kontrollera bollarna på. Ja. Eh, och det är ju faktiskt någonting som, som damerna inte är så vana vid. Eh, på PGA-touren har vi ju sedan många år sett en utveckling av att grinerna blir hårdare och hårdare. Ja. Men, men, men hittills inte så mycket. Och det håller på damtouren. Men det här är ett undantag. Mm, spännande. Vi har ju hunnit spela en dag när ni tittar på det här. Och vi har sex svenskor till start. Madeleine Sagström, Lin Grant, Maja Stark, Anna Nordqvist, Linnea Ström och Pernilla Viberg. Höll jag på att säga. Pernilla Lindberg. Wiberg är skitdålig på golf med sina knän. Det hade varit spännande. Hade varit spännande. Ja, men, en pillan har vi med. Ja. Men det är Lindberg ska det ju vara såklart. Eh, Bäst eh, av våra svenskor i Race to CME Globe är ju faktiskt en som var tvungen att dra sig ur tävlingen. Vi önskar god bättring till dig Frida Kinhult som eh, är tvungen att akut åka in för operation av syster eh, orsakat av endometrion Men hon är ju 33 på rankingen så spelat bra Linn, Maja och eh, Madde därefter. Men jag tänker på det här du berättar om lite hårdare, så här, det gynnar ju våra svenska så gör det inte det? Eh, ja, men det skulle det faktiskt kunna vara så. Eh, framförallt om man tänker på en, en aggressiv spelare som Maja som har bra skjuts, och mm. ä, även Linn. Men jag tror inte heller att Nordqvist, även om hon inte alls är en av de längsta, så, så tror jag inte hon vantrivs. Med det här på något sätt. För hon är en slugspelare spelare. Ja. Och, och, och har varit med länge. Duktig på links. Och klarar av och behärskar de förutsättningarna. Och jag tror också det är det jag ser resultatet av. Att hon går två under. Precis. För två av dem har ju börjat bra. Och precis de du nämner här. Anna Nordqvist och Maja Stark. Två under par. Och ja, namnen har ju redan lagt sig i läge. Vi ser ju att Nelly Korda redan är där uppe. Och Lydia Ko är där uppe. Och Eh, många, många kommer det ju bli. Vi, om vi pratar Nelly då. Eh, vilken svit! Ja, häftigt, <laughs> häftigt. Och det kanske också det, det vi och jag som, som har suttit och kommenterat mycket av det har saknat lite grann. Är väl den här amerikanska superstjärnan, Den urkraft som, som på något sätt generera tryck i, i intresset runt den amerikanska golfen och sådär. Och vi har ju sett att hon har ju stor potential. Hon har vunnit 12 gånger på toren, mm. och, men, men ändå bara en major. Faktiskt, och, ja. Sådär, man, man har någonstans gått och väntat på att det ska komma. Och nu har det ju då gjort det. Ja. Fyra i rad. titta tittar på den väntan. raden här, precis. Mm. Men om vi, om vi nämner fyra i rad. Första amerikanska att göra just det också, eller hur? Nancy Lopez. Ja, det, hon har gjort hon det också. var först, hon ja. har vunnit fem. Ja. Det var ju 70-tal och en ja. helt annan konkurrens, givetvis. Ja. Men de är ju bara två som har vunnit fem. Och, och Nancy Lopez är en och den andra känner vi ju också ganska väl till. Ja, jag trodde det var Ochoa och Sörenstam. Men, men Sörenstam gjorde det två gånger. Och en av gångerna hon gjorde fyra så vann hon femte. Och det var den medie hon vann med åtta slag. Och Nelly är ju i läge som vi såg på ledartavlan. Ja, det är hon. Vad är det som gör henne så dominant just nu? Nej, men hon har ju fått ordning på sin puttning framför allt. Jag tycker ju någonstans Alltså hennes långa spel har ju varit riktigt bra i många år. Jag tycker inte puttningen har varit så dålig, men den har varit lite Jag tycker inte om utländska ord, men streaky Det är ja, väl någonting precis, som vi använder. den är väldigt ja. mm. ojämn då. Ja. Eh, och när hon kommer in i bra perioder så, så är hon en väldigt duktig puttare. Men inför i år så tog hon ett grepp på sin puttning. Eh, började jobba med en ny puttningcoach och testa lite nya saker. Eh, och, jag tror att det är mycket det vi ser frukten av nu. Ja, och jag menar hon träffar ju närmare 80% av grinarna Och har då, precis som din statistiskt, kombinerar det till lite plus 1,7 puttar per grin. Då blir mm. det mycket börris. Ja, jo men så är det ju. Hon slår ju också långt och på en sån här utslaggivande bana. Så det är klart att hon, hon har, ja, men har, har, har glädje och nytta av det. Men, Ja, jag tror att det är fler som vill fightas om det i helgen. Lydia Coe nämner du. Ja. Äh, absolut att hon kommer att vara en faktor i helgen. Det känns som att hon är tillbaka på allvar. Det ty tycker jag också. Det blir en väldigt spännande duell. Vi har haft eh, många bra dueller på LPGA. Och eh, Nelly Korda, jag är glad att du tog upp det med en major. Och det var 2021. Mm. Vad tror du i år, Nelly? Kniper hon sin andra i år? Är det den svåra andra majorn, som man säger i musiken? Den här svåra andra skivan. Ja, men det... Hade det, hade det varit för något år sedan så, så, så känns det som att... ja, det kanske hon gör, men det, eller kanske inte. För, för har, de har ju turats om så otroligt mycket i toppen de senaste åren inom daggolfen Och inte alls den här kontinuiteten med... med med samma spelare som vinner flera gånger. Men med den start som hon har fått nu och med det självförtroende som hon har. Så känns det osannolikt att hon inte skulle kunna bygga upp den där eh, ytterligare lite i år. Det här passar ju henne eh, förmodligen, utslagsgivande. Är det någon annan medier du prickar in där Koda kan vara en favorit om man tittar på årets banor? Eh, ja, men man är ju lite sugen att se Old Course och vad oh, hon ska kunna uträtta ja, där eh, i, i augusti. Nu, Tycker jag kanske inte att hon är någon linksfantom på det sättet. Men, men Old Course är ju ganska generös vad det gäller ytor och träffa från färre Det brukar och vara gynnsamt för dem lite längre på Old Course. Ja, jo, men det är, så, så har det väl varit mm. historiskt i alla fall. Ja, spännande. Det där blir ju en höjdpunkt med ja. damerna på Old course, jag, alltså. Ja, men det, och det är, det är faktiskt något som jag, jag brukar säga i sändningar. Men jag säger det till, till kompisar också. att Åka på ett... British Open för herrar eller Open Championship för herrar. Det är för nästan för stort projekt. För det är för mycket folk och du måste ja, och för det, långt Just att det är läktare varje tid, ja. läktare varje green med kö in. Och, ja, men ja. precis. Och, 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 och det blir en ganska kostsam historia. Men att åka till Sankt Andrews, kolla på damernas eh, tävling och kanske klämma in några pärlor som runt omkring Crail eller Ili eller, ja, eller någonting sånt där mysigt. Va? Det är en ganska bra augusti semestervecka Tänkte precis säga, den kan ni ringa in i augusti. Det tror jag är ett väldigt, väldigt bra tips. Eh, kul för USA då. De har Nelly, världsetta. Scotty världsetta. Vi såg ju att intresset i genomsnitt på Masters på tittarsiffrorna sjönk lite grann. Eh, vad tror du det betyder det här att amerikanerna ändå får hålla fanan högst på bägge rankingarna? Ja, men det, det är klart att det betyder någonting. Eh, och framför allt är ju Nelly Korda är ju en, en skön personlighet ja. också. Populär, omtyckt. Svinga bra rent tekniskt. Dra sig inte för att bli lite grinig på banan sådär. Hon är inget jättepokerface. Utan Nej. hon kan ju se, se... Och det tycker jag är älskvärt. Ja men det, det, är ju ja. Här, det är ju härligt. Ja. Och, och, och man rycks med lite i det. Nu hade ju USA ett ganska bra år i fjol också. Lilja Wu som, som vann två majors under, under 2023. Mm. men det är klart att Nelly Korda har varit med några år till. Och hon är från en känd familj. Ja. Och det är klart att det är en nivå till på något sätt. Ja, men det är häftigt. Och det är häftigt för Scottie Scheffler. För att om vi, vi tar oss över till här sidan och RBC Heritage på Town Som just i år har förhöjd status till en signaturtävling. Där kom det mycket att handla om i snacket inför. Vi lägger upp en bild på våran kung, Ludvig Åberg. Men... Alla spelarna får frågor om Scottie. Mm. Och Ludvig säger på sin presskonferens här inför tävlingen att det är lite av hans favoritspelare. Ja. Och, och vi pratade faktiskt om i, i måndags här i tid om att minus det kristna så att säga. Men de har någon form av liknande lugn inför golfen bägge två. Mm. Som är fascinerande att se. Ja men så, så är det. Och, och det går på något sätt inte liksom. Det går inte att och, och väja för, för och, och Jag är i normala fall en högst medioker golftippare. Det, jag ska, det, jag ska, det jag ska gudarna ja. veta. Ja. Jag fick stor stryk av min fru i, i det Major tipset som vi var med i inför för Masters. Mm. Men en sak hade jag rätt på. Det var när folk frågade mig innan. Vem kommer vinna det Jag Ja, kan man säga någon annan än Sheffler? För det, för det, det känns på något man. sätt som att det är det, det, det liksom... Du vet att han är där. Det där långa spelet, det är ju så starkt och så sen så är det klart att puttningen kan svikta lite emellanåt. Men det har man ju inte heller sett nu på ett tag Nej. riktigt. Nej. Nej, verkligen. Sen han bytte till den där mallet då så... På tal om svenska ord, vad heter mället på svenska? Nej, det finns inget. Nej, det är det jag vi, menar. Vi, vi, vi kämpar med det. <laughs> vi kämpar ibland. Det, det är som när man säger volfram eh, i ja. golfsammanhang. Det är ingen som vet vad man Nej, pratar det. om. <laughs> men det var en kollega till mig som faktiskt, på tal om putter som, som konstaterade eh, förra veckan att åtta av nio majors i fjol, mm. eh, nu har jag inte kontrollerat honom, men jag är en pålitlig ja. Åtta av nio majors i fjol vanns med en malletputter i händerna. Mm. Ja, eh, det där med, med liksom estetiken är inte det som vinner mig, utan det är funktionaliteten. Men också kul att Scottie då, tillbaka kaka, har i presskonferens efter Ludde och sen berättar om att han är en fantastisk kille och rätt inställning som gör att han kommer vara framgångsrik länge här på touren. Det är ju häftigt att få höra det från en världsetta. Vi gillar ju sånt i Sverige. <laughs> verkligen. Sen så har man på något sätt svårt att ta in att chefle bara är, liksom är två år äldre än Ludde. Ja. Det är ju på något sätt så, någonstans tänker man att ja men chefle han har väl några år nu sen kommer det att fejda men vad sen han, han har många år, <laughs> många, många år till i dominans. <laughs> ja. eh, Ludde som sagt det trummar verkligen vidare. Några fantastiska slag igår och eh, det känns lite mer smak hela tiden när Ludde spelar. Fem eh, under par, första varvet ligger i bra läge. JT Poston leder, hade fru och nyfödda dottern med sig som heter Scotty <laughs> Vilket ju alla naturligtvis gör en grej av. Men eh, kul att det är förhöjd status för att den här Pete Dye-banan är ganska häftig tycker jag. Ja, kul att titta på. Eh, något du spelat kanske? Inte? Inte, jag, nej. Inte mycket i USA? Nej, kan... ganska, ganska blek i USA. Ja. Lite Florida-banor. Ja, jag fattar. Jag fattar. Mm. Eh, Ludde dock, eh, han sa så här efter första varvet. Absolut, tyckte jag. Spelade bra golf, framförallt TT green. Satte mig aldrig riktigt i trubbel utan fick hela tiden ge mig själv chanser. Det är en ganska lurig banan för man kan inte riktigt forcera saker och ting utan man får låta det komma till sig. Slå bra slag i mitten av green. green. är så små så att är du mitt på green mest av gångerna så, så brukar du ha en ganska kort putt i alla fall. Så att det var det vi försökte göra idag och förhoppningsvis kan vi fortsätta göra det över helgen också. Uh, nah, vi, vi, uppenbarligen förra veckan var en, var en bra vecka golfmässigt och det när vi försöker göra och fortsätter göra det denna veckan det är en lite annorlunda bana men det är ungefär samma spel där man kan inte riktigt forcera saker utan uh, man får hålla sig disciplinerad om flaggorna, uh, försöka vara så bra för en som möjligt för som, som man kan och sen så försöka ta tillvara på puttarna. Men jag gillar hur jag slår bollen, jag gillar hur jag slår puttarna och förhoppningsvis kan vi fortsätta göra det. Tack, tack. <laughs> ja, eh, vad, vad känner du när du hör, lyssnar på honom, Tobias? Jag, jag, jag känner mer när jag tittar på honom. Och det där lilla, lilla, lilla leendet ja, i mungipan hela tiden. Ja. Det, det är som att han, han lever en dröm och han är medveten om det på något sätt. Ja, vilket är så himla härligt. Alltså just den att kunna titta på sig själv utifrån. Jag gör drömmen och så går han och skrattar åt det. Men behåller lugnet i det också. Ja, det Aj, det, men det är ju själv så att man går och funderar. Att man, hur hände det här? Varför, ja. varför var jag inte med på det här? Jag vet att vi, vi har, arrangerade ju en tävling på Challenge Tour för ett par år sedan. Och då hade vi någon livesändning. Och då satt eh, den här svenska förbundskaptenen Ola Lindgren och, och ja. pratade om framtid och framtida stjärnor. Och så har vi ju Ludde borta i USA. Ja, så, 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 mm, mm. ja, jo, men det, det kan nog kanske bli en topp 100-spelare ja. om, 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 om några år, om allt stämmer. Ja. Liksom. Och här är vi nu med McIlroy och, och RBC Heritage. Ja, Feature group som är ah, Macelore. Ja exakt, ja, det är helt otroligt. Men också lite det som man är inne på i intervjun här. Att han spelar så moget. Så ja. ge, ger han ju Caddy mycket cred för det. Men det känns ju som att de har... Uh, litar mycket på honom och att de har uh, liksom så här... Hans spel blir ju av naturen så aggressivt. Eftersom han har sån power och kan komma åt allting. Så de kan liksom vara strategiska och ändå få så mycket chanser. Ja men han spelar moget men han använder drivern Tommy tusan eh, hur mycket som helst. Det är ja. ju det som är så häftigt också på något sätt. Att det är liksom kontrollerat gasen i botten. Ja. Ja det, det är helt magiskt. Men som sagt, om du flyger bollen 285 meter i luften och det, det är rakt, då är det kul med, med golf. Men roligt, jag tror att han trummar på. Scheffler är två tänkte undra hur trött han är, men Scheffler kommer ju säkert vara med i toppen den här tävlingen också. Ja, jag undrar hur sugen han var att spela den här veckan jag tror. Nej, men man undrar ju det. Och det var ju också så de, i hans intervju. jag Kom hit och jag, jag tittar lite på sista ny. Alltså, mm. så att han har ju inte. Men det är ju en signaturtävling, så de känner väl att de måste spela de här, gissar jag. Så är det. Ja. Det är fredag kära vänner och det innebär att eh, i Tea Party Fantasy, vi är 400-500 tappra som är med där. Ni eh, måste ju byta våra gu gubbar nu efter, he, efter dagens spel, kvällens spel. Så att ni inte sitter med någon som missar katten det vill man inte vara med om. Jag ligger på en klädsam 79 plats så att man vill ju inte liksom vara framme och, och sno eh, guldmedaljerna för er andra. Eh, jättebra jobbat eh, alla så, eh, så ser vi hur det går här. Det en väldigt, väldigt rolig tävling att följa. Jag tänkte jag tog ju några sådana gamla vinnare. Så och Cantley, då tippar man inte med hjärtat. <laughs> Nej, det, ska gudarna veta. det ska gudarna veta. Men du eh, Tobias, eh, din egen golf nu då. Eh, jag vet att du har opererat ryggen och sådär. Så mm. eh, men du st står och går och sitter och känns bra nu. Känns bra. Långt borta i svingen. 20 maj har jag fått som datum. Okej, det finns en golfsäsong då. Ja, jag har ett litet problem. Ett lyxproblem ska jag säga. Det är ju att jag ska byta golfklubbor i år. Och behöver göra en fitting. Ah. Och då tänker jag någonstans här. Ska jag vänta till 20 maj innan jag gör den fittingen? Det låter ju länge, för då kommer det ta några veckor till innan jag har klubborna och så där. Så jag undrar om jag kanske kan smyga. Slå lite men, grann Men hur, jag bara menar, det blir det något defensivt Alltså prova ut på ja. fel sätt är också svårt. Ja, Vilken det, svår fråga. Ja, onekligen ett lyxproblem. Men det ska hanteras. Ja, det ska hanteras. Ja, men ja. jag ser fram emot att få börja röra mig lite. Ja, ja, ja men, men vad roligt. jag hoppas att eh, du får en fin säsong. Och eh, septemberresan då blir ju bra. Då kommer allt vara... Cruden Bay. Är det det? Ja, det. Är det Aberdeenområdet i år? Eller? Ja. Kul. Det är bra, mm, tror jag. Mm, det är bra det är bra. Väldigt bra. Mm. Mm. Vad roligt. Vad fantastiskt att du kom hit och snackade upp eh, medion här och lite Ludde. Ja, ah, kul med golf. Stort tack för att du kom, Tobias. Och tack. stort tack för att ni tittar. Vi ses på måndag igen. Förhoppningsvis och efter snackar vi en Ludde-seger då. Vi får se. Ha det bra. Trevlig helg. Hej, hej.